försöker att inte röra så mycket, för vi har ställt jorden i klassrummet så som det var när det hände. Allting gick så fort att ingen i klassen hade reagera innan de båda bästa vännerna låg mitt på golvet och överröste varandra med slag och bett. För din egen skull att du har börjat röka. Ja, eller att det är din pappas. Jag vet vad du säger om mig. Jag kan bara gissa mig till varför. Men det troligaste är ju att de tänt på tillsammans och sen skyller på varandra. Nej men du, nu är du får ta och vänta där. Det troligaste är det. Vad är det här för anklagelse, va? Nu är vi tillbaka i rummet där vi började idag.